Ja, Viktor Kokman, det blir allettan för Vimby Hockey till slut, men det satt hårt åt. Ja. Vad säger du om matchen? Hur kändes det från din position? Nej, vi kom ut jättebra. Gjorde en nästan klockren första period. Hade 2-0 där. Då kändes det väldigt bra. Speciellt att man är lite spänd och nervös och sådär. När man kommer hit och det är mycket på spel och sen gör vi en sån bra period, då lugnar man ner sig lite grann. Samtidigt som man vet att Kristianstad kanske inte var helt nöjda. Sen andra blir vi lite mer tillbaka tryckta och de gör ett mål där också. Sen kom vi ut bra i tredje, har jag för mig i alla fall. En dimma. Men ja, de fick ju lite skott utifrån och sådär. Höll i, det var ganska lugnt där ett tag också. Sen fick de ett powerplay och tycker vi stängde ner deras powerplay jättebra idag. Sen gör de en annan variant som inte vi riktigt var beredda på. Han får ner mig och drar mig i sidled och lägger in den då. Sen var det väl lite ängsligt, jag känner man blev lite nervös såklart. Jag hade ingen aning om vad det stod i de andra matcherna heller. Men sen fick vi lite powerplay och sådär. Så då är det ju, det är skönt som målvakt när det är powerplay, då kan man slappna av lite och låta grabbarna göra vad i anfallsroll lite grann och andas lite. Det kändes ju annars nästan som att ni släppte till de farligaste chanserna i powerplay i sista perioden i alla fall. Ja, verkligen. Ja, det har jag nästan glömt bort, men ja, de fick sina lägen där i powerplay och det kanske inte är så bra. Men annars, bortsett från det så gör vi en bra tredje period och när vi har 2-2 där. De tar ut målvakten och ja, då var man ju såklart på helspänn. Vad tyckte du om din egen insats idag då? Jo, men jag fick en bra start. Första perioden fick jag lite skott utifrån. Fick göra någon bra räddning. Sen flöt det väl bara på. Tycker vi spelar fantastiskt bra också. Försvarsspel, håller dem på utsidan. Och det är klart att Kristianstad kommer ju få sina lägen. Det visste man ju hela tiden, men idag var det en sån här match där ja, vi gjorde jättebra defensivt och sen lyckades man ta något farligt läge och annars och all cred till grabbarna. Hur känns det att vara i Alletta nu efter mycket om och men? Ja, det är fantastiskt. Det har man ju velat hela tiden. Sen trodde man kanske att det skulle vara lite lättare kanske om man får säga så utan att vara spydig, men att det ska avgöra sista matchen, Kristianstad borta, det är ju ja, det är skönt nu. Men det var ju lite nervöst innan kan jag säga. Yes, tack så mycket Victor. Tack.